sköldet här på kroppen. Ska jag sluta slå där snart? Ett slag till kan jag ta. Okej. Jag kan slå på andra ställen om du vill, men jag tycker det var pedagogiskt att slå där av en stor lucka. Ja. Det här, jag smeker dig. Ja. Bra! Jag fick en ny buckla på skölden, jippi. Ja, lite lös men helt okej. Nu regnar det.